Torsten. Ingen ska heta Torsten. Du får ge dig fart, kom hit. Jävlar. Okej, det var svårt att filma. Jag sitter dem för nära. Ja, valparna får träffa folk. Ja, var de gullig var. Var de gullig. Hur gör man med de små liven? Usch. Här är nummer 1. Här borta har vi nummer 3. Va? Vilka var det? Det kan gå längre. Det får inte bli. Leka på gå och lägga sig. Ja, vad gör man med dem för? Det var ja, man går och busar med. De utforskar köket för första gången. Va? Vad ska det vara för något ställe? Ja, hittar en boll. Vilken tur. Här har vi ett farligt trappa. Nu får jag hålla den nere. Nej. Vad tycker du om världen? Den lite större världen. Pup. Inte gå ner i trappen bara. Hörru. Tjoppelipopp. Ja, vi har ju lite dumt byggt här. Trappar. Pup. Man ser bara 2 ben som sticker fram. En väldigt stor hund. Va? Var han stor? Ja. Hej på er. Har ni fått småtänderna? Småtänderna. Leka, det går bra. Gå och lägg dig. Wiggly. Det är inte ditt fönster. Perfekt. Va? Försöker ni busa? Försöker han busa med dig? Du fattar ingenting. Han är så stor. Inte jävligt stor. Lika gå och lägg dig. Jag förstår. Tänk att jag pratar med dig. Kommer din rumpa på filmfart.
Det var enda biabädden ni föddes. Jag tror att de gillar som det där med trappen på något sätt. Fast de inte förstår. Där nere bor ni.